Vad fan håller du på med? Va? Du var väl precis på toaletten, eller hur? Ja, jag kom ju från toaletten, så jo, jag var på toaletten. Varför tvättar du inte händerna för? Alltså, det... Men vänta, hur vet du att jag inte tvättade händerna? Jag såg att du skulle gå på toaletten, så jag sprang upp från min stol, sen ställde jag mig utanför dörren och för att lyssna att allting gick korrekt till, som man gör. Ja, men det gör man inte, Victor, man gör inte så. Låt mig fortsätta. Sen så hörde jag att du låste dörren. Shit. Sen öppnar du toalettlocket, inklusive toalettringen. Det är fan bonuspeng för. Sen utförde du ditt behov. 2,2 liter. Sen spolar du. Check. Men sen satt jag och väntade på att du skulle göra den här sista saken. Den här sista saken som fulländer allt. Nej. Herregud. Och det är för oss till nu. Victor, jag vet inte hur bekväm jag känner mig med att du lyssnar och antecknar mina toalettvanor. Det är skitkonstigt ju. Det är fan inte konstigt att du inte tvättar händerna efter du går på toaletten. Men vad? Det kan vara piss på den här. Hur länge har du... Du rör inte mig med dina pisshänder! Det kan vara ebra på händerna! Jag har inte bara gjort bakterier! Nej! Jävla stå hej här ute! Victor, han för massa anteckningar på mina toalettvanor. Stämmer det här, Victor? Nej, men du måste förstå, det här är mitt livsverk. Jag sör om att anteckna andras toalettvanor! Vi har skrämt bort honom för nu, men han kommer komma tillbaka. Tack så mycket ändå, Emil. Tack så mycket för hjälpen. Och där var ännu en sketch slut, och jag hoppas att ni tyckte den var kul. Om ni gillar den så kan ni alltid trycka på gilla-knappen, för det gör oss glada. Vi har en serie på SVT också som vi jättegärna vill att ni ska titta på. Och så gå in på SVT Play och kolla på Konstantin får sin mamma att gråta. Annars kan ni alltid titta på trailern här. Titta på den, säsong 2. Ni behöver inte ha sett säsong 1, men den kan ni också titta på.